När jag var 19 år så flyttade jag upp till Stockholm från Blekinge. Under gymnasiet så tyckte jag det var väldigt roligt med både kemi, biologi och även de andra ämnena. Miljövetenskap är ett väldigt brett program där du får läsa väldigt mycket om väldigt många olika saker. I framtiden så skulle jag vilja jobba med någonting som gör skillnad i samhället. Hej, jag heter Johanna och jag pluggar miljövetenskap på Stockholms universitet. Jag är 23 år gammal och har precis gjort klart mitt första år på kandidatprogrammet i miljövetenskap. När jag var 19 år så flyttade jag upp till Stockholm från Blekinge och började direkt att jobba efter studenten. Men efter ett tag så märkte jag att jag ville gärna plugga vidare på universitet, men var lite osäker på vad jag ville plugga. Jag pluggade ungefär ett helt år med lite fristående kurser och gick sedan till vår SYV på Stockholms universitet. Jag kunde då berätta lite vad jag tyckte var roligt på gymnasiet och fick då tipset att söka mig till miljövetenskap. Under gymnasiet så tyckte jag det var väldigt roligt med både kemi, biologi och även de andra ämnena, så jag hade väldigt svårt att välja en hel kandidat i just bara biologi eller kemi. Miljövetenskap är ett väldigt brett program där du får läsa väldigt mycket om väldigt många olika saker. År två så väljer man sedan inriktning där man kan välja kemi, biologi eller geologi. Efter de tre åren som ett kandidatprogram är så skulle jag eventuellt vilja läsa en master också. I framtiden så skulle jag vilja jobba med någonting som gör skillnad i samhället, eventuellt med miljöfrågor. När jag inte studerar så gillar jag att gå på långpromenader med min hund i skogen. Eller så gillar jag att vara inne i stan och gå på konserter och stand-up. Stockholm är även en stad som har en perfekt blandning mellan stadslivet och studentlivet. Och mer om det nu. Stockholms universitet har även ett rikt studentliv. Jag är bland annat engagerad i Naturvetenskapliga föreningen som engagerar massa med olika aktiviteter varje vecka. Naturvetenskapliga föreningen har väldigt många olika aktiviteter i veckorna. De har bland annat ett spex, de har ett speleri och har även pubbar varje vecka. Jag rekommenderar även varmt att vara med på insparken då det gav mig väldigt mycket och jag fick väldigt många nya vänner och även komma in i studentlivet. Har du frågor till mig eller någon som studerar något annat program på Stockholms universitet så kan du gå in på sy.se/egentligen och ställa din fråga där. Hoppas vi hörs!